Hej och välkomna tillbaka. Hoppas ni har haft en trevlig lunch och lyssnat på en bra keynote. Nu ska vi höra tre olika beställare höra dem berätta om hur Drupal har hjälpt dem att ta fram behoven i deras verksamhet. Vi har en liten omstrukturering i schemat och börjar med Jonas Rosén. Och Jonas har varit beställare av Skandiamäklarnas webbplats och intranät. Och de valde Drupal för att möta behoven i en bransch i snabb förändring. Så välkommen upp Jonas. Hej på er. Kul att vara här på internetdagarna. Och speciellt roligt att vara här på Drupalspåret. Tacka alla arrangörer av just Drupalspåret för att jag får vara här. Heter alltså Jonas Rosén. Är före detta IT-chef på Skandiamäklarna, inte kvar där längre. Men tänkte ändå berätta om den historik som vi hade på Skandiamäklarna med Drupal. Och hur vi löste våra behov. Jag har lite gamla kollegor och nuvarande kollegor här också, så att de får rycka in om det så att jag hittar på någonting konstigt. Jag tänkte göra så att jag börjar lite kort och prata om Skandiamäklarna. Sen beskriva vilka utmaningar vi hade. Sen titta på vilka leveranser vi fick med Drupal. Och det kommer då handla om vårt intranät, vårt extranät, vår webbsite och sen våra bostadsbeskrivningar. Och sen tänkte jag försöka runda av så att ni får lite tid för frågor. Skandiamäklarna är en fastighetsmäklarföretag. Startades 1980. Och det startades som ett enskilt kontor på Östermalm här i Stockholm. Sedan början av 90-talet så har det växt på franchisebasis. Och det betyder att det finns en central franchisegivare som äger varumärket. Och sen så finns det franchisetagare som är egna firmor runt om i landet. Och för nuvarande så är vi fjärde största fastighetsmäklarkedja i Sverige. Och är då 400 medarbetare på 80 kontor. Och de här kontoren är då spridda över hela... Det är de här små rosa pluttarna som ni knappt ser. Men vi är spridda över hela Sverige. Och vi har även ett tiotal kontor i Spanien. När det här arbetet började med att vi skulle söka efter en ny informationsplattform så funderade vi lite på vad vi behövde. Och det som vi sökte efter brett... Det var någonting som skulle vara varaktigt och stabilt. Den lösning vi hade då fungerade väldigt väl. Men den var utvecklad av webbyrån och den hade nått vägs ände. Så att den fortsatte inte att utvecklas helt enkelt. Vi ville också hitta en generell plattform. Det vill säga en plattform som kunde ta om hand flera av våra behov. Det vill säga både intranät såväl som extranät. Och det vi också ville göra var att vi ville börja i liten skala och sen se en möjlighet att växa. Och då inte bara i de här olika plattformstyperna utan även i form av funktionalitet. Och när man börjar med det här så är det ju så att man hoppas ju att det finns en silver bullet eller en quick fix. Någonting som löser alla ens problem på en gång. Men det är ju aldrig så tyvärr. Utan det krävs att man lägger ner massa tid. Och här tänkte jag ta ett litet sidospår. För att det som blir otroligt viktigt när man gör det här valet är visst, teknik måste man hitta. Man måste hitta en plattform. Men det gäller att hitta en bra leverantör också. Och traditionellt sett så brukar det se ut så här. Man har en beställare. I det här fallet så är det jag. Och sen har man en leverantör. Mattias på Happiness. Och det här blir ofta en dragkamp. Jag som beställare vill ha ett så lågt pris som möjligt. Jag vill ha så mycket funktion som möjligt och jag vill gärna veta exakt vad jag ska få. Och det som leverantören och sin sida behöver beakta är ju leverantören behöver sätta så bra marginaler som möjligt. Det vill säga försöka hålla nere kostnaderna. Och det kan också innebära att leverantören är benägen att dra åt andra hållet. Det vill säga hålla inne på funktionaliteten. Och här blir det då istället att man börjar dra fram och tillbaka kring den här kostnadsbilden. Och det som också uppkommer är att det blir transaktionsberoende. Det vill säga jag betalar leverantören för varje sak han utför. Och det gör ju också att incitamentet för leverantören att leverera hela tiden nya och små lösningar blir ganska stor.
Så det jag helst skulle vilja se att man uppfyller istället den här bilden. Man har beställaren och leverantören på samma håll av det här repet. Och det man gör är att man drar tillsammans, och det man drar är att man förflyttar värdet och nyttan. Det är det man ska eftersträva i samarbetet. Och det här är ju inte helt lätt att uppnå. Det finns ju bland annat den här, jag vet inte om ni har talat om agila kontrakt. Och det finns också en metod som heter Vested som handlar väldigt mycket om det här. Hur man istället för att ha en maktkamp baserar det på ett samarbete. Och för att då komma tillbaka till den här Drupal-delen som är inne här, är att jag tror att det som är väldigt bra med Drupal är att det här finns inbyggt i Drupals DNA. För det är det här det handlar om. Drupal utvecklas av alla de här, och det här är bara en bråkdel. En del av de här på bilden tror jag sitter här inne till och med. Men det är också om man frågar utvecklarna som håller på med Drupal, så är samarbetet oerhört viktigt. Man vill bidra. Och det här tror jag är, om man tittar lite på varför man skulle välja Drupal, så är det här en väldigt god anledning. Samarbetet finns inbyggt i DNA. Vad hade vi då för konkreta utmaningar på Skandiamäklarna? Jo, det var en bransch i stark förändring. Och det var det som ni alla säkert har känt av, den här digitaliseringen som drar över oss. Och i vårt fall så handlade det mycket om våra kommunikationskanaler. Vi gick ifrån att i stort sett alltid ha annonserat alla bostäder i tidningen, till att över en period av 5 år i stort sett inte göra det alls. Allting gick över till digitala annonser. Det handlade också om knappa resurser, vilket säkert många av er känner igen. Och då handlade det om att hitta en plattform som byggde på standard öppenhet. Men också det här att kunna börja litet och sen så växa så att det blev större. Det handlade också om att vi ville ha något som passade verksamheten. Och då var det också det att det handlade väldigt mycket om, i just det här läget när vi tittade på en ny plattform, att organisationen ville öppna upp sig, ville ha en större transparens och sprida information på ett mycket mer öppet sätt. Och återigen då så var det här någonting som vi då såg att det här skulle nog Drupal tillsammans med leverantören kunna hjälpa oss med. Och vad hade vi då för leveranser om vi gick in och tittade på det? Jo, den första leveransen som vi fick var vårt intranät, insidan. Och den lanserades 2010 efter ett par års förarbete. Och det som var ett väldigt starkt fokus här var det som idag kallas för det sociala intranätet. Alltså det handlade om att etablera en kommunikation och få en naturlig dialog med hela vår verksamhet. Och det var också viktigt då vi var, rent organisatoriskt så var ju alla de här företagen, kontoren och måttekontoren, de var egna enheter. Men de behövde känna att de var en del av stora företaget och varumärket. Och det handlade också om att göra det lättare för kontoren att kommunicera. Så jag tänkte vi kan väl titta lite på hur det såg ut och hur det fortfarande till stora delar ser ut. Vi ser till vänster så är det ett traditionellt nyhetsflöde. Och sen har vi 2 spalter till, och där är det lite mer bra att ha länkar. Sånt, missa inte det. Men det som också finns inlagt här är den här funktionen som ni ser längst ner här. Senast inloggade. Och det som är så bra med den är att om du sitter uppe i Skellefteå, Fredrik sitter uppe på sitt kontor i Skellefteå, så kan han samtidigt se när Natalia nere i Linköping loggar in. Och på så sätt skapar man en samhörighet. Det kan låta som att ja, men det låter väldigt litet, men det bygger faktiskt en sån gemenskap. Vi har också en kalender så att man ska kunna hålla sig uppdaterad kring vad som händer i verksamheten. Det som också vi fokuserade väldigt mycket på, som var tämligen unikt när vi lanserade det här, var mikrobloggen. Alltså Twitterflöde. Och det var också uttalat att det här skulle inte bara innehålla, vilket jag då tyckte var jättebra, driftmeddelanden. Utan det skulle snarare innehålla trams. Alltså vad händer på kontoret i Skellefteå, eller vad händer på kontoret i Örebro? Där man kunde dela med sig av saker och ting och liksom ha en ganska så snabb och naturlig dialog. Ytterligare en sån här social funktion är den här grattis på födelsedagen. Och den här var väldigt viktig, för vi hade i fastighetsmäklarsfären så är det ganska hög rotation på folk. Och det gjorde att det byttes ut mycket personal. Och det här blev lite ett naturligt steg att kontakta en kollega som kanske var på en annan ort och som man bara hade sett på kickoffen.
Vi lyfte också in statistik, till exempel hur många som var anställda. Och någonting som också var väldigt viktigt och som ni ser här längst ner till vänster är en bild på vår dåvarande vd Lisa Nyberg. Och det var att vd:n och hela ledningen var väldigt aktiva i att använda det här som informationskanal. Och det var också ett strategiskt beslut att all mail förbjöds. Om man skulle kommunicera internt inom organisationen, då var det via intranätet. Det var där all kommunikation skulle ske. Det vi gjort på senare år var att lyfta in ytterligare en del i vårt intranät, och det är att koppla in den här affärsdelen. Och det handlar då om att någonting som är väldigt viktigt i en säljorganisation, att tydliggöra vilken omsättning har jag, vilket antal har jag sålt för, och också någonting som alla mäklare faktiskt älskar, i alla fall topp 10, topplistan. Vem har sålt mest? Och det här var då i realtid. Och det här är en enorm sporre när man jobbar inom ett sånt här säljyrke. Så det var vår första leverans. Det som vi gick på härnäst var vår sajt. Och vi valde då återigen att gå vidare på Drupal. Och det som drev fram det här beslutet till stor del var vi såg den här explosionen på mobila enheter. Och vi behövde helt enkelt få en responsiv sajt. Och vi behövde också få grundkomponenterna på ett enklare sätt och också dra nytta av den här fördelen att vi faktiskt kunde Drupal och därför också när det gällde redaktionellt arbete kunna lyfta över det även till vår externa sajt. Den sista leveransen som vi har fått, eller fått och fått, vi har ju jobbat ganska hårt för det, men det är bostadsbeskrivningarna. Och det är helt enkelt den digitala annonsen för bostaden. Den låg tidigare hos vår affärssystemsleverantör. Och det gjorde att det blev väldigt segt. Och deras spjutspetskompetens var inte på gränssnitt och användarnytta. Och därför kände vi att ja, men det här måste vi ha kontroll över. Det händer så otroligt mycket och det är här vi egentligen vår affär börjar till stor del. Därför ville vi ta över den själv. Och vi ville också ta ett ganska nytt grepp vad det gällde designen. Och det är att vi ville ha mer som en känsla av att det var ett magasin. Ett sånt här inredningsmagasin. Och vi la därför ner otroligt mycket tid på att få de här bilderna att flöda på det här märkliga sättet. Och det skulle också ske utan att mäklarna behövde göra någon förändring av sina bilder. Det man också kan se vad det gällde till viss del på vår externa sajt, men framförallt här på bostadsbeskrivningarna, det var att vi också använde Drupal för att göra väldigt många integrationer. Vi integrerade mot vårt intranät som vi då hade väl koll på i och med att det låg i Drupal. Vi integrerade mot vårt mäklarsystem där vi hade all den här knaspertorra datamängden. Och också mot bildservrar för att flöda all den här informationen. Och det var väl just så. Det, lite som jag sa när jag började, att det finns ingen silver bullet, det finns ingen quick fix. Utan det gäller att hitta något som passar. Och det har verkligen, i vårt fall så har verkligen Drupal funkat bra och det har uppfyllt de här behoven som vi hade. Och vi har också sett att det är verkligen det här varaktiga och stabila plattformen. Det är inte så att vi känner att den håller på att försvinna på något sätt. Och också att vi har kunnat just utnyttja det här med knappa resurser. Vi har kunnat börja liten och sen så har vi kunnat växa det hela tiden. Och också att vi tror väldigt starkt på att det finns inbyggt i Drupal det här med samarbete, öppenhet och transparens. Och att om det är någonting som man värdesätter så blir det en väldigt bra match. Jag får tacka Mattias för att han var med i dragkampsbilden. Sitter där nere. Och sen också just det här med kring hur man tittar på arbeten och så vill jag visa den här boken. David Frydlinger, Vested. Och det är just What's in it for we? Den är en hel del kring de här tankarna hur man ska arbeta med leverantörer. Och med det så säger jag tack och öppna för frågor. Då har jag en fråga som jag kan passa på att ställa. Trevligt. Har du några sådär bra tips på vad man ska göra för att lyckas som webbeställare i ett Drupal-projekt? Man väljer happiness. Då jobbar jag på Wunderkall. Nej, men allvarligt talat så jag tror
Om det är så att man söker en relation där man just vill ha öppenhet och samarbete, då måste man börja med att vara öppen med det också. Så du kan inte börja i att leta efter en leverantör och försöka köra något sånt här att jag håller på min agenda och jag säger ingenting och så ska du leverera. Utan du måste vara ärlig. Och sen handlar det också om att bjuda in leverantören. Det gjorde vi väldigt mycket. De var med på våra strategiska diskussioner. De måste få vara med i liksom hela spektrat. Och sen också tror jag att man måste vara beredd på att också... Du kan inte lyfta luren och skälla ut leverantören och skrika och säga varför levererar ni inte det ni vill ha? Därför att du är själv delaktig till att leveransen inte kommer. Så jag tror det är ärlighet, öppenhet, se till att de är med på hela resan. Och sen så också vara beredd på att faktiskt själv lägga ner tid. Några andra frågor? Nej. Då får vi tacka dig så mycket. Tack. Tack, tack. Och så har vi... Varsågod. Tack så mycket. Då har vi nästa talare här som är Johan Östrand. Och Johan kommer från fackförbundet Kommunal. Yes. Och där har du haft uppdraget att bygga en ny webbplats som ska kommunicera bättre med era medlemmar och de olika målgrupperna ni har. Precis. Det ska du berätta om. Varsågod. Jag tänkte det. Tjena, tjena. Ja, jag ska prata lite grann om... Det här är lite spännande för det är ett pågående arbete. Vi ska lansera vår webbplats här senare i december. Och det har vi, den har jag jobbat väldigt mycket med. Såklart började utveckla den kanske i februari. Men och just idag tänker jag prata lite grann om den del som är, där vi har jobbat med personalisering. Där är jag. En bedrövlig bild. Jag tänkte att det började kallt i alla fall, så då tänkte jag att det passade. Jag gillar att åka längdskidor också. Jag är själv ny inom i fackföreningsvärlden, en väldigt spännande värld. Jag har tidigare jobbat i näringslivet och mest med Episerver faktiskt. Så Drupal är helt, inte nu längre, men ganska nytt för mig. Jag har också jobbat med WordPress i hyfsad utsträckning. Jag har jobbat som webbansvarig sedan 2008. Innan det som projektledare, men alltid inom nya medier och webb och så. Kommunal då, Nordens största fackförbund. 230 yrken, kommer jag att säga några gånger till under den här presentationen. 523 000 medlemmar. Fördelade över landet på 317 sektioner. Vi är det största LO-facket. Och det är väldigt många yrken som vi ska försöka prata med. Och det är en utmaning. Det här projektet då, som vi snart ska vara i land med då. Vi rev upp hela vår webbplats med rötterna kan man säga. Vi har en Episerver-webbplats och vi har även vårt intranät i Episerver. Och samtidigt när vi gjorde allt det här så har vi också flyttat ut vår drift. Och det är ett ganska stort åtagande. Det är en ganska stor grej. Flyttat ut den från brandväggen ut på läskiga internet. Vi har en ganska stor del av projektet också att vi har integrerat med ett stort medlemssystem som vi också passar på att bygga om, såklart. Vi ska inte göra det lätt. I Dynamics. Vi har skrivit om eller gjort om i stort sett allt vårt innehåll. Jag gjorde en sån här sitesök på Google. Jag tror vi har 12 700 sidor som Google indexerat. Vi ersätter dem inte alls, inte med så många sidor, men vi har väl kommit över 1000 nu i alla fall. I det här arbetet också så gör vi, det är lite kaosdoktrinen, vi passar på att göra massor med saker. Vi släcker ner lokala hemsidor som våra kära sektioner, många av dem har tyckt att varit väldigt mysigt att ha en egen liten hemsida med en egen liten undermeny. Men tyvärr så göms innehållet
väldigt mycket där och det är väldigt få personer som kommer dit. Så att hela sajten egentligen bygger på taggar istället. Så att en lokal, ett innehåll kan visas om det är taggat med till exempel en ort och en sektion. Eller om det är ett ämne så bygger vi upp hela innehållet så istället. Som sagt, och vi lanserar det här ganska snart. Vi acceptanstestar idag faktiskt. Jag tänkte säga någonting om Drupal. Jag har jobbat mycket med Episerver. Och Episerver har sina fördelar. Men hela det här nätverket och hela den här communityn med utvecklare och open source är bättre i alla fall för kommunal. Och vi tycker att det har funkat bra med att hantera de här komplexa lösningarna som vi har. Hela den här taxonomin som hela sajten är uppbyggd. Och också integrationerna. Då. Och en del i det är att vi kan få upp saker väldigt snabbt. Nu är vi inte live, men vi har haft en live beta sedan ett tag här efter sommaren. Eller förlåt, en intern beta som vi har testat mycket med. Och det funkar väldigt bra. Det är för en kombination med att vi också har flyttat ut driften. Så att det går lite, vi äger innehållet mycket i högre grad. Ja, nackdelarna har flera tidigare sagt också. Jag ska inte ta upp det så mycket, men där funkar det lättare för en redaktör att sätta sig i Episerver. Och jag hörde ju till och med det citatet att kan man Word så kan man Episerver. Liksom. Det funkar bra för redaktörer. Men det kan man ju bygga i Drupal. Men det är bara att det är väl den fördelen eller nackdelen. Ja, det här är vår befintliga sajt. Om ni sitter och pillar med mobilen idag och går in på den så det är så här den ser ut. Men den här gör inte det jobbet som vi behöver för att kunna prata med våra medlemmar. Det är ett försök att vara för alla, men det blir för ingen istället. Och en del då i hur vi bygger vår sajt är att vi personaliserar. Och som ni vet och som det sägs här i de flesta rummen i huset så personalisering finns ju överallt. Och det är ju det som besökare på webben, på våran webb, våra medlemmar också förväntar sig. Så att man har liksom en förväntan att få relevant innehåll. Man vill inte behöva brottas med saker och ting som man är själv inte intresserad av. Man vill inte få sånt. Man ska inte behöva sortera, man vill liksom kunna få rätt grejer direkt. Mm. Och det här är ju våran utmaning då. När vi som på den befintliga webbplatsen trycker upp olika banners för mässor och för nyhetsbrev och grejer som jag är helt ointresserad om, jag är då elevassistent eller en bussförare eller en undersköterska. Några saker har man gemensamt, men ganska mycket. Så det är bara brus. Jag är helt ointresserad av det som gäller för andra yrket. Då. Och då tänker man att Lärarförbundet eller Polisförbundet, hur svårt kan det vara? Det är bara att smälla upp det på startsidan så nu är det klart. Vet alla om det. Vi måste få anstränga oss lite mer då. Och hur gör vi då detta? Rent tekniskt då, så får man en cookie och den här frågan som man gärna skulle vilja skräddarsy hur den kom upp, men det gör det ju inte, utan kommunal vill använda din location, är det okej? Och det försöker vi koppla ihop med våra sektioner. Som jag sa tidigare, 317 sektioner, då finns vi på de flesta delarna i landet. Vi kommer inte alltid träffa rätt, men hyfsat hög grad. Vi har Facebook Connect också som man kan använda sig av för att vi ska komma ihåg de inställningarna som besökaren gör. Och vi har också olika typer av igenkänning. Om man klickar på olika saker så kopplar vi upp det med andra saker. Och klickar man på till exempel någonting som är taggat med ett yrke så frågar vi, det verkar som att du är intresserad av saker för sotare.
Kan det vara så att du är en sotare? Ja, visst, vad bra. Så kan vi försöka föda det med mer smart innehåll. Vi personaliserar på de här, i huvudsak de här sakerna då. Ort, koppla upp med våra sektioner. Yrket, 230 yrken då. Och även arbetsgivare. Och framförallt då kanske 10, 20, 30, de största arbetsgivarna har vi en del innehåll. Och det är ju då också intressant. Om jag jobbar för en viss arbetsgivare i Skåne så är det jätteintressant om vi har skrivit någonting eller postat någonting om den arbetsgivaren och vi har, jobbar i Piteå eller någonting. Så det är de korsgrejerna som vi har upptäckt är intressant. Och de här grejerna som vi personaliserar på sajten då. Om man personaliserar och söker så får man upp ett annat innehåll mot om man inte har, om man inte personaliserar. Och likadant, nyhetsflödet kommer se annorlunda ut för att personaliserat mot den som inte har gjort det. Och även FAQ, det innehållet som är baserat på FAQ. Och vi var lite nervösa då för vad våra medlemmar skulle tycka om det här. Jag som är lite ny inom facket tänkte också så att det kanske någon blir skrämd av att facket frågar vad man jobbar med eller sådär. Men vi har gjort, eller gjorde användarundersökningar och det var ju en icke-fråga. Det var ingen som tyckte att det var mer att vi hade gömt det så att folk inte hittade. Det var väldigt få som spontant personaliserade. Så det har vi ändrat i den versionen som ligger uppe nu. Och vi som jobbar med innehållet är ju mer så här, ja just det, men nu måste vi se till att det finns någonting, något relevant för de flesta yrkena. Och det är inte så att alla våra yrken har tusentals medlemmar heller, utan några har ju 200 000 och några har 5 medlemmar. Så att några kommer inte få så mycket personaliserat innehåll, det är ju liksom baksidan om man ser. Så här gör vi då. Rent krasst. Det här är menyn, en megameny. Så under på jobbet, till exempel, här finns på flera ställen, så frågar vi efter yrke. I det här fallet är det en som har valt undersköterska, som är vårt absolut största yrke. Då har vi en länk till den, till en sida där vi skriver om undersköterskor såklart. Och där också vi aggregerar upp innehåll som har med undersköterskor att göra. Under valet om kommunal så frågar vi efter, då har vi den här ortsektionsdelen då. Vi försöker para ihop det. Nu tänkte jag visa, lite feg att inte jag gör det här live, men jag körde skärmdump i alla fall. Så här ser sajten ut. Sök är naturligtvis väldigt viktigt. Stort alla som kommer in på sajten har liksom ett ärende. Tyvärr så är det inte alla som surfar runt på fackförbunds liksom, webbar, utan man har ett ärende, man vill någonting. Sådär. Så det är sök som en stor navigations, på det sättet man navigerar. I alla fall söker man på kläder, arbetskläder eller vad det kan vara för något man är intresserad av. Här till höger ser ni också en personaliseringsruta. Här har man inte valt att personalisera. Får sökträffar. Fria kläder till förskolans pedagoger får vi högst upp. Sladjana ställer krav och sen så har man där kläder i ingressen. Får man det svaret. Och då alltså, gick in på den första träffen. Här så har man skrivit in, eller har besökaren skrivit in att den är brandman. Och då får vi ett annat sökresultat. Friska brandmän, arbetsmiljöprojekt som räddar liv. Då kommer den upp istället. Och när vi har så otroligt mycket innehåll så då är det här ganska bra. Då lyfter vi fram rätt grejer. Och då var det den här sidan. Och runt, om man det här är liksom nedskrollat på den här sidan. Då. Här omger vi det här innehållet till annat relaterat. Baserat då, i alla fall var det bara brandman. Men man kunde ju ha så sagt haft yrke, eller ort och sektion också. Hetast att ställa kvinnliga brandmän lika villkor oavsett kön, har vi nyhet. Här har vi ett utpekat innehåll som är kopplat till den sidan som vi var inne på precis. Och det är också en del i vår strategi. Vi vill ha många interaktioner. Vi har ganska låg likability. Tyvärr är det många som
har en konstig uppfattning om kommunal. Vi har liksom brottats med det. Och det beror, och de flesta av dem vet lite om kommunal. De liksom bara får dåliga associationer. Så det liksom brottas vi med i vårt liksom varumärkesarbete. Så därför så vill vi att de som är inne på sajten ska liksom, läsa fler sidor. Så det är en del att alla besökare ska liksom lockas av de här innehållet som finns runt omkring. Så det är en del i den här personaliseringen, varför det är så otroligt viktigt. Och det är ett sätt för oss att komma närmare konvertering. Att man ska liksom, bli medlem i det viktigaste för oss då, om man inte är medlem. Annat, lära sig mer om kommunal. Vi försöker också vara duktiga på att skriva om det, allt bra som vi gör. Det är ofta en utmaning för de flesta i alla fall organisationer, att man är dålig på att fira sina segrar och berätta om allt bra man gör, utan man bara jobbar i tysta liksom. Så det jobbar vi också helt mycket med. Som sagt, vi lanserar ganska snart, och det här är bara plattformen. Men vi har byggt upp de här personaliseringsdelarna och möjligheten då att vikta dem gentemot varandra och sånt där. Det är liksom det stora jobbet. Sen var det här visas ut någonstans, så det får vi se när den väl är lanserad. Och när vi har liksom riktiga fakta och statistik. Vi har också jobbat ganska mycket med behovspersonas för att veta vad sajten ska göra för jobb. Och det blir satt här nu att utvärdera hur pass spetsiga vi var med det, om det liksom funkade. Vi har också kommit jobba väldigt mycket med liksom self-service och sådär. Och det hoppas vi kunna utveckla. Men det är ju, kan liksom inte webbplatsen springa så långt för, utan det blir en organisatorisk fråga också. Och så får vi testa och labba, för det är det man vill göra. AB testa och rocka. Yes. Det var det. Sweet. Tack så mycket. Har vi några frågor till Johan? Yes. Här har vi en. Kasta. Ja, eller ska jag ta en högt? Ja. Du behöver micken för ljudets skull. För sändningens skull. Exakt. Hej, Rickard heter jag. Jag tänkte höra, du sa att ett val av Drupal bland annat motiverades av tusentals utvecklare. Ja. Och då undrar jag, har ni liksom något konkret exempel när ni har använt er av det? Så har ni bytt leverantör eller har ni bytt utvecklare vid något tillfälle? Jag hör det så ofta, men jag tycker att det liksom blir mer i teorin som det Mer att vi som kund kan dra nytta av att den communityn finns, att det går väldigt snabbt att exakt. Ja. Så den frågan är väl mer en för utvecklarna svara på, tänker jag, utan men det var en del att vi valde. Även som företag, så när man gör beställningen så har man lite den motiveringen att men vi har valt det här därför att det finns otroligt mycket utvecklare att hämta ifrån, men gör det egentligen? Är det verkligen så? Om en community är så stor, menar du? Eller? Inte att den är stor, men att kan man byta utvecklare lätt? Det var ju någon annan som var inne på det här. Att det är liksom väldigt svårt att i ett projekt byta utvecklare plötsligt. Så att hur bra är den motiveringen egentligen att säga att det är tusentals utvecklare? Men är det liksom konkret? Har ni något konkret exempel? Det är snarare min fråga. Aha, du menar, är det lätt för oss att liksom slänga ut våra befintliga utvecklare och ta in några andra? Är det det du menar? Eller? Exakt. Jag får prova. Nej, jag skojar. ni har inget konkret exempel på det? Det var snarare det som var frågan. Ja, nej, det är nog inget jättebra exempel på. Det är väl också lite hur duktiga kodarna är på att liksom kommentera och använda standardkomponenter och så. Skulle jag tro. Jag kan tillägga det, annars just att det finns ett stort community runt omkring, så kan man ställa frågor till väldigt många och det finns alltid någon som har ett svar. Så det finns en väldigt bred kompetens i världen på det. Även om att byta ett projekt mitt i, det är ju svårt i vilken organisation som helst. Så att det har ju sina för- och nackdelar oavsett. Liksom. Ja. Precis, och det är nog just det här att det är en bred kompetens i hela världen. Ja, det är större kompetens inom open source än inom en låst.
Ja, ett låst CMS skulle jag tänka mig. Hej, jag tänkte fråga något i anslutning till det. Äger ni själva lösningen som ni har tagit fram nu då, eller alltså implementationen, de här sökalgoritmerna och de här sakerna, är det ni som har liksom ägandeskapet av de timmar som har lagts ner nu, eller hur funkar det? För det är lite det som är kopplat till om man är lätt att byta ut utvecklaren, för det handlar om egentligen om kan man byta leverantör? Det är den frågan man måste kanske ställa. Ja, men vi äger ju våran webbplats och våran kod. Men sen, alltså, sen är det en annan sak om den, om vi tillåter om att den ska liksom delas vidare med communityn. Och det gör vi indirekt eftersom vi väljer open source och gillar den idén. Bra. Skulle säga. Jag tror att du har svarat på att det ska vara lätt att byta. Hoppas jag. Vad bra. Jag skulle ställa en fråga. Ni är en organisation som har otroligt många interna krav. Ja. Vilka råd skulle du ge till en webbeställare för att hantera den situationen? Ja, det gäller ju att försöka att förankra internt såklart i den graden som det behövs och hitta liksom de som är intressenter och viktiga såklart innan projektet. Det är bra. Några fler frågor? Då får vi tacka så mycket. Tack. Vänta. Tack så mycket. Varsågod. Så där, då ska vi ta den sista talaren i den här sessionen som är Pontus Grönsman. Han har fått hoppa in här på lite kort varsel för Patrick Hemming från KI som inte kunde komma. Pontus är projektledare för det här projektet och han kommer berätta om hur CMIO-kliniska genetiksektionen på KI använder Drupal för att skapa ett verktyg för att korrekt kunna diagnostisera svårdefinierade barnsjukdomar. Just det stämmer. Varsågod. Tack. Hej. Nu ska vi se. Den här ska vi ha med. Ja, då Patrik inte kunde komma här så har jag fått möjlighet att presentera delar av hans forskningsprojekt som Helena nämnde här. Just genetisk forskning egentligen. Det finns 7000 sällsynta genetiska sjukdomar runt omkring i världen som är kända för oss än så länge i alla fall. Och det handlar om är en modifikation i din genetiska information som du har i varje cell. Det kan vara ett stavfel i lekmans ord kan man säga. Och bara förklara här, det handlar liksom inte om en förkylning eller brutna ben eller influensan utan väldigt, väldigt konstiga sjukdomar. Vi kan idag med hjälp av forskning och de verktyg som finns läsa av din genetiska information från de här cellerna som du har i kroppen. Och då kan vi lagra det på 1,4 terabyte. Och det är en enda lång textsträng med olika tecken som då ska representera all den här informationen om dig. Vem du är och hur du är uppbyggd. Hela processen av att spara ner informationen tar 24 timmar. Och det är en stor maskin som läser av en liten bloddroppe från din kropp och producerar den här textsträngen. KI då, eller Karolinska institutet som Patrik jobbar på, de har en kapacitet idag att läsa av 10 terabyte per dygn. De har en liten maskinpark som de kallar för med 67 stycken maskiner som gör detta. Då. Mitt namn är som sagt var Pontus Grönsman. Jag var projektledare och kravanalytiker i det här projektet. Och jag jobbar på Wundercraut och vår uppdragsgivare då var Patrik Hemming som jobbar på Karolinska institutet, Karolinska universitetssjukhuset, SciLife Lab heter också och Astrid Lindgrens barnsjukhus. Det här är Patrik. Så ser han ut. Jämte honom här till vänster så är den här maskinen som läser av den här lilla bloddroppen och omvandlar den till 1,4 terabyte data. Och de har då en 6-7 stycken sådana här maskiner. Det tar som sagt 24 timmar att läsa av. Och när vi fick det här uppdraget utav Patrik så skulle vi då presentera för vårt team vad det här handlar om. Och det var egentligen inte någon som fattade vad vi skulle göra.
Så att vi, den enklaste liknelsen vi kunde göra det var tv-serien House. Att Patrik på något sätt hade sitt eget House-team helt enkelt. Och för den som inte vet vad House var eller är, så är det en tv-serie där man specialiserar sig på att diagnostera konstiga sjukdomar helt enkelt, som är oförklarliga sjukdomar. Så Patrik jobbar idag med en liten team om 5 läkare där de då får in väldigt sjuka patienter och de diagnoserar dem. Och vårt uppdrag i det här var att vi skulle bygga ett journalsystem åt det här teamet. Så att det är House journalsystem. Det är lite coolt. deras arbetsflöde då och problembild. De ofta så får de in en patient som har varit sjuk under en väldigt, väldigt lång period. Kan ha gått igenom det svenska vårdsystemet under många år och kanske lider fortfarande av någon åkomma som inte går att förklara. Man får in den här patienten på remiss av en annan läkare inom svenska vårdsystemet med en motivation varför de ska titta på den här patienten. Man utför en del observationer och samlar in patientinformation. Det kan vara familjehistorik, det kan vara de tidiga sjukdomar, tidiga journaler och så vidare. Man tittar även på arvet från personen, vilket ursprung personen har, var de kommer ifrån. Man tittar på blodsbandet inom familjen. Finns det andra medlemmar som har samma symptom? Och så gräver man sig ner i det här. Det man sen då vill göra är att man vill titta på den här personens genetiska information och se, finns det ett stavfel här? Finns det någonting som förklarar alla de här symptomen? Och då vill man kunna använda den här 1,4 terabyte data då. Men problemet är att de vet inte riktigt vad man ska titta i när datan. De får ut en textsträng och det är inte så att det finns några lite små flaggor som säger det här är vänster ben, det här är höger axel eller det här är öga. Liksom. Utan det är bara en textmassa basically. Och de vet inte alls var de ska börja någonstans och titta för att hitta till exempel symptom kring ögat då. Så det är deras lilla forskningsprojekt som de gör just nu. Att på något sätt räkna ut var i den här genetiska massan man ska hitta saker. Till detta så finns det då en del verktyg och databaser som läkare och forskare runt omkring i världen kan använda sig av. Och ett av dem är HPO, eller Human Phenotype Ontology. Och det är egentligen en databas då som definierar de kända symptom som kan uppstå i kroppen, kan man säga. Det är en lång lista av taggar med översättningar, synonymer och noteringar och underkategorier, undersubnivåer och så vidare. Det finns drygt 11 000 termer och en 115 000 noteringar till varje term. Inte till varje, men totalt så att säga. Och tanken var att vi skulle använda det här verktyget för att hjälpa dem då att knyta ihop en observation till en symptom i kroppen. Så Patriks behov var ett journalsystem som kan allt. Och jag skojar inte, det skulle kunna allt utom koka kaffe. Patriks behov det var att kunna konvertera den här fysiska observationen som de gör på en patient. De tittar på längden, de tittar på vikten, de tittar på ögat om det är specifika problem. Där. Det kan vara familjehistoriken, det kan vara allt. Och då vill de konvertera det de gör till en digital format, till ett digitalt filter som vi sedan kan använda att i sökningar, att kunna exportera ut den här informationen så att vi kan göra en sökning i din genetiska data. För att göra det så var vi tvungna att ha en koppling då till den här HPO-databasen. Det skulle gå att exportera ut all den här informationen om patienten och om alla de här observationerna som de gör i ett lämpligt format som deras maskin, som vi såg tidigare, kan läsa. Det skulle också vara det fanns ett önskemål också om att kunna hitta att göra en sökning i systemet där man skulle kunna hitta andra patienter med likartade symptom. Så att om man har andra patienter som redan har en diagnos så skulle man kunna se vad hade den patienten för symptom och matcha det min patient. Och kan det vara samma sjukdom eller finns det någon annan avart på sjukdomen? Så vår utmaning i detta var då att vi skulle bygga det här. Det skulle vara användarvänligt. Hur gör man ett läkarsystem som använder vänligt?
Och inte nog med att det skulle vara användarvänligt och enkelt att hantera de här observationerna. Vi skulle också kunna söka bland de här 11 000 termerna. Och för er som kanske är utvecklare eller jobbat med Drupal tidigare, eller taxonomilister, eller termlister, eller någon form av strukturerad data, så vet jag, 11 000 termer, det är inte så farligt. Liksom. Det kan väl vem som helst hitta. Ja, så länge det är en strukturerad träd. Om det ser ut sådär till exempel. Det är ganska enkelt. Vi behöver inte ens förstå termernas betydelse här på listan. Utan man ser att det finns en huvudnivå och så finns det en undernivå. Så finns ett par stycken huvudnivåer till. Men i verkligheten när vi fick den här HPO-databasen så tittade vi på den och då var det mer sådär. Det var liksom en stor rishög. Inte för att det var ostrukturerad data på något sätt. Det var väldigt strukturerat. Men det var ju strukturerat utifrån läkarnas miljö och hur läkare arbetar och hur de tänker när de diagnosera symptom. Så att vi fann oss själva i det här taxonomiträdet. Att vi hade huggt av alla grenar liksom, och där grenarna korsade varandra. Det fanns kopplingar till höger och vänster och olika sektioner. Så när vi skulle göra en sökning på hitta alla symptom som berör ditt öga på ett eller annat sätt, då kunde vi hitta det på 5-6 olika ställen i den här rishögen. Så det var liksom inte alla symptombilder för ett öga fanns inte på ett ställe. Liksom. Så att när vårt scenario var då att en patient kom in och träffade en läkare i det här teamet och läkaren då ska göra en rad observationer och de vill enkelt kunna mata in de här observationerna på det här ögat som de ska titta på. Och då vill de kunna filtrera bort alla andra 11 000 termer som inte har någonting med ögat att göra. Och det var lite av vår utmaning. För att vi hamnade oss i en situation där vi letade efter nål i en höstack. Vi hade ingen aning om vad symptomen hette eller vad de betydde. En del stod på latin, en del stod på engelska, en del var på svenska. Och sen då var de utspridda i hela det här trädet av HPO-termer. För att inte tala om att ibland så kunde man inte gissa sig till stavningen ens. Det var så här, han hade autofill som alla känner igen. Liksom, fyllde i några bokstäver. Det var definitivt inte ett ögat. Liksom. Men Patrik i sig, han kom lite med en början till en lösning som sen blev det vi byggde. Och vi byggde ett annat taxonomiträd som jag visade lite tidigare här. Man bygger på olika ingångar. Och det som löste problemet var att han delade in kroppen i lite större kategorier utifrån hur hans team jobbade och vilka var de vanligaste observationerna de gjorde och i vilken ordning. Och då skapade han lite olika kategorier. Vi har body systems, vi har dysmorphology, vi har investigation och så vidare. Och sen så la vi en koppling till varje underterm här som eyes and vision till exempel. Då letade vi reda på alla de här 5-6 ingångarna i det stora HPO-termen så kopplade vi till eyes and vision. Så när läkare valde eyes and vision, att nu ska jag göra en observation på eyes and vision, så listade vi bara de termerna som kom från de här olika kopplingarna, eller olika öppningarna i HPO-termet. Och på det sättet så blev det mycket lättare för dem att kunna hitta vilka symptom är det jag är ute efter när jag tittar på en observation. Precis. Så resultatet. Bilden här, den är lite otydlig kanske, visar en dashboard eller en översikt av systemet när en läkare har loggat in. Och där kan man se då, dels kan man se vilka case eller vilka uppdrag, eller vad ska man säga? Jag har inget svenskt ord för case. Men det är alltså den samlade informationen kring en patient och dess observationer. Man kan ha en konversation med andra läkare dels i samma team men också med andra team om just en specifik patient eller en specifik observation. Man ser även då vilka andra case som man ingår i teamet men man inte är en ansvarig läkare för också. Precis. Applikationen. Den är i drift sedan 3 veckor tillbaka. Vi levererade till Karolinska institutet och Karolinska universitetssjukhuset. Och det är fortfarande en del av pågående forskning. Så det här är någonting de använder i sin forskning just nu. När de dels då framförallt ska räkna ut var hittar vi informationen i 90-gendata.
Vi har gått från, tillsammans med Patrik, så har vi gått från hans idé om journalsystem och verktyg till ett faktiskt verktyg som går att använda på 6 månader. Och mycket tack vare Drupal och dess standardiserade moduler och enkla sätt att jobba på. Framförallt så mycket från Drupal Core med taxonomier och mycket sådana kopplingar som löste många, många saker åt oss. Målet med journalsystemet var att skapa en liten MVP då, eller Minimum Viable Product, åt Patrik med fokus på patienthantering helt enkelt och observationshantering. Så varför valde då Patrik Drupal? När vi började så hade han liksom redan, han hade stakat vägen för oss. Han sa att jag vill jobba med Drupal. För att det var en plattform som han såg fördelar med dels open source, communityt. Jag vet, vi nämnde tidigare alla de här 1000 utvecklarna. Men han såg det som en fördel att det fanns andra utvecklare runt omkring i världen som har hjälpt till att bygga de här standardiserade modulerna som vi sen då bara kan jacka in och plugga in i systemet och återanvända. Han såg även potentialen i Drupals skalbarhet, förmåga att kunna använda olika datastrukturer, inte bara en given SQL-databas, utan det skulle matchas med HPO-databasen, som fint heter. Stöd för komplexa sökningar, användarroller, behörigheter. Han har också frågor kring säkerhet och integration mot olika verktyg. De jobbar i en helt annan värld och en helt annat säkerhetstänk när det kommer till att sprida information och sådana. Det är inte direkt en Facebook-sida vi har byggt, utan ett högst internt system hos deras team. Personligen så tycker jag då att det här projektet i sig är ett bra exempel på hur Drupal är ett kraftfullt verktyg för att bygga sajter och inte bara ett CMS liksom, utan det är verkligen ett ramverk som kan bygga komplexa applikationer i. Oavsett var du kommer ifrån eller vem du är så har du möjligheten till det i alla fall, och det tycker jag är ganska kul. Det är ett bra verktyg. Framtiden. Det här ska nu testas på Karolinska. De ska testa och utvärdera, och förhoppningen är då att de ska gilla det, att det ska gå bra i deras forskning och att de vill bjuda in andra läkarteam framförallt. Inte bara inom Sverige, utan man ser även en möjlighet att kunna sprida det här både nationellt och internationellt på sikt. Och man har även önskningar om fler komplexa sökningar i systemet. Det kan vara symptombilder eller gemensamma symptombilder på patienter. Det kan vara olika värden. Jag vill titta på patienter som har olika blodtryck eller blodvärden eller något sätt. Det var det jag hade tänkt att berätta. Tack för mig, och jag hoppas ni... Ja. Har vi några frågor? Ja, där nere. Längst ner i hörnet. Jo, du nämnde Drupals community och plugins och att det finns mycket redan. Det här verkar som ett väldigt specialiserat projekt. Fanns det några färdiga moduler som ni kunde ha nytta av som var inriktat till just det här? Och när det är så här specialiserat projekt, finns det någonting ni kunde dela med er av till communityt efteråt? För att svara frågan, ja och nej. Vi byggde egentligen inte någonting i Costume. Det var ett par små moduler som för att stödja själva importen av den här HPO-databasen. Men i övrigt så använde vi standardiserade moduler genom hela projektet. Det var genom att vi var tvungna att hålla oss till en lite mer isolerad miljö för säkerhetstänket på KI, så kunde vi klara av oss att hålla oss på standardmoduler. Det vi gjorde Costume var importen till HPO-databasen. Och det är självklart, det går säkert att dela med sig på det sättet om det är fler som är intresserade av den typen av koppling. Men den kopplingen är väldigt specifikt för HPO.
Fler min fråga? Ja. Vänta. Det här är så komplext så jag vet inte om det är en fråga, men finns det någonting i det här verktyget som ni har byggt som är typ ett som ger en bild av för läkaren som ska titta på det, inte bara som ett journalsystem utan även att den här personens bloddroppe matchar så här många så att säga etiketter i taxonomi. Får man något sånt där stöd omedelbart i verktyget? Absolut. När de använder det här systemet så gör man, som jag nämnde innan, ett antal olika observationer. Man taggar upp dem med en symptombild per observation. Och det ger en möjlighet för dem att kunna dels se en helhet på patienten, dels deras sjukdomshistoria, deras familjehistoria och sen samtliga observationer som de har gjort. Och det här är information som de sen då kan dela med sitt team, det här lilla house-teamet som de har. Så att alla i teamet har tillgång till samma information på samma patient, kan föra en diskussion, kommentera olika observationer, de kan ifrågasätta resultatet också i form av är det här, hur har ni gått tillväga för att få just det här resultatet i den här observationen. Och det finns en möjlighet att kunna söka ut blodvärde till exempel och olika andra mätvärden som de skapar observationer på. Absolut. Några fler frågor? Ja. Så, ja. Kort bara. Hur många timmar gick det åt att göra det här? ja. Exakta siffran har jag inte, men det ligger någonstans mellan 1200 timmar. Tror jag vi har lagt på det. Inklusive en förstudie innan vi ens började bygga. Så att säga. För reda ut vad är det för sfär av information, vad jobbar de med, i vilken bransch, vad handlar det här om? Liksom. Så mycket arbete gick åt att förstå Patriks värld. Absolut. Tack så mycket Pontus. Du ska också få en liten present. Tack så mycket. Tack så mycket. Och det var allt för den här sessionen. Det är fika nu och så ses vi igen om en halvtimme. Då ska vi höra Robert Douglas prata om Drupal 8 och vad det kan betyda för dig som webbplatsägare. Välkomna tillbaka.